I morse, när jag såg mig själv i spegeln, kom jag fram till en slutsats. Att hur mycket oljor och krämer jag än använder, så har min ungdom flytt sin kurs. Jag satsar på livet. Döden, den är ju ändå redan säkrad. Ungdomar är attraktiva bara genom sin ungdom. Medan de äldre får klä sig i märkeskläder och försöka ge intryck av att vi har pengar. Att förföra är ju konst. Pappa och mamma. Skildes och pappa gifte aldrig om sig. Det var mamma som ville skiljas. Och hon har inte tilltalat honom sen dess. Utan för att förolämpa honom eller retas med honom. Varenda gång han kom och hämtade mig för att ta mig med på utflykter och umgås. Pappa var mammas första man. Ja. Köper mina sexuella nöjen. Det är inte första gången som jag förför en ung man. Den äckla lukten på allmänna toaletter. Men vad skulle jag göra? När pisaren är den enda plats där man kan se vad som bjuds av långa och korta och tjocka, storhuvade mage och knöliga prinsar. Ja, och så till slut så fick jag ju träffa några av hans av pappas vänner. När jag berättade här för mamma så skällde hon på mig. Det där är din far och hans affärer. Du känner inte din far. Du vet inte på långa vägar vad han är kapabel till för att få det han vill ha. Full av optimism. Känner mig som en 25-åring. Tänker att jag är älskad. Att man får lära mig. Betyder inte att man accepterar mig. Att man accepterar mig betyder inte att man förstår mig. Att man förstår mig betyder inte att man älskar mig. Att man älskar mig är inte alls viktigt. Jag kan ha inbjudit någon som vill profitera. Om man inte är så snäll som man verkar, utan har en sån här vampyr. Men han kan ju också vara en väldigt, väldigt fin person. Flera gånger har jag föreslagit att han skulle komma och bo hos mig. Här. Han skulle ha det bra med min fru. Sina barn. Men han går inte övertygad. Han säger att han bara skulle vara till besvär. Han säger att han föredrar att stanna hos sina hundar. Fanny och Fluffy. För att de har det bra. Han är ingenting annat än. Ja, det är en skam. Om jag skulle ta och besök honom. Det är han. Aldrig har det dunkat så hårt i bröstet på mig. Om skenet bedrar vill jag bli bedragen. Över 60 motparten är bara 25. Platsen till min son på en månad. Han brukar inte missa sina besök. Verkligheten här
Jag får ta tag i det. När det ringer tredje gången nu ska jag